afton och välkomna till SR Moraliska Dilemman. Det är en radiostation som enbart pratar om moraliska dilemman. Idag är ämnet, vårt första ämne, dödshjälp. Ja, vi har två gäster med oss här. Ja, ni kan presentera er själva. Vi börjar med dig här i grön tröja. Ja, jag heter då Tobias. Ja, och ja, jag ska diskutera lite. Jag är då för dödshjälp här och ska då argumentera lite. Och sen har vi en annan gäst här. Ja, jag heter då Hampus och jag är emot dödshjälp. Ja, men innan vi börjar då argumentera så undrar ni säkert, vad är dödshjälp? Jo, jag kan börja med att säga att dödshjälp är egentligen ett annat ord för det är eutanasi, och det är grekiska och det står för god död. Jo, och så är det så här att vi har ju detta radioprogrammet för att dödshjälp är en mycket aktiv fråga och det argumenteras mycket både för och emot. Helt riktigt säger här Tobias Lagerqvist. Ja, och dödshjälp, det finns två typer. Det finns aktiv dödshjälp då när läkaren, du säger till läkaren, jag vill dö. Och så ger han dig en stor överdos av sömnpiller, medicin, så du somnar in och dör. Och sen finns det också passiv dödshjälp där man bara väljer att inte försöka hålla dig vid liv. Du dör så snabbt som möjligt liksom istället. Men det gör det inte lika aktivt då. Det stämmer. Yeah. Stämmer inte. Ja. Ja. Jävla ord, det kan man säga. Ja. Och nu är det så Tobias Lagerqvist, vår första argumentatör som vi snackade med innan. Han presenterar sig. Han ska då komma med lite moraliska lämmar som ska rikta sig för dödshjälp. Mm. Ja. Ja, det är då att... Du kan börja prata. Ja, hallå ja, jag skulle bara vilja säga att dödshjälp kan ju både vara bra och dåligt, men det övervägande är att det är bra om det har tillräckligt starka skäl för att så att säga ta livet av en person. Och det jag vill säga är då att det här med sinneslagsetiken, den är ju för den personen som är död, det är ju snällt att ta den personens liv om man inte vill leva längre. På något vis. Och han ligger i stora plågor. Kan knappt röra sig eller någonting. Kostar mycket pengar för samhället. Så är det bästa utvägen om man själv vill. Ja, att ta livet. Få honom. Och jag vet inte. Det här kanske låter lite så hemskt. Men ja. Det är det inte. Helt enkelt. Så kom med några motvändningar. Jag är beredd på allt. Ja, tack Tobias, tack. Vi tar en snabb paus, så återvänder vi efter reklamen. Oj, nu är det nog dags för nya batterier. Batteriexperten.com, upp till 80% billigare än original. Just nu bjuder vi på frakten. Tjoho! Batteriexperten.com, vi har batterier till allt och alla. Tjo och välkomna tillbaka. Detta var SR, Moraliska Dilemman. Vi har då pratat om dödshjälp. Vi har hört en mycket duktig Tobias argumentera för. Och nu ska jag bara påminna om ni har då mot all förmodan missat vårt radioprogram, så finns det på sr.se att ladda ner och ha i sin mobil eller iPod. Ja. Eller dylikt, ja. Ja, yeah. Och nu, just nu, så går vi över till Hampus här, Hampus Börjesson. Han är gammal affärsman och han är mycket emot dödshjälp och han är mycket aktiv i kyrkan också. Och nu ska han säga sitt. Ja, varsågod. Ja. Ja, du Tobias, har du inte tänkt på det här med när du säger att de är en börda i samhället?
att de kanske känner sig skyldiga att välja dödshjälp. För de känner att de är en börda för anhöriga och ja, samhället i sig liksom. Ska de dö? Nej, det är just det liksom. Man ska inte uppmuntra dem till det. Tänk om de ångrar sig sen och inte vågar säga nej. Och anhöriga får inte säga sitt. Och doktorn kan få skuldkänslor gentemot anhöriga och familj och sånt. Ja, och synen på funktionshindrade och folk med nedsatt förmåga, så att säga, kommer ju försämras i och med att dödshjälp legaliseras. Folk kommer att tänka, ja, varför tar inte den här personen hjälp med av dödshjälp? Han kommer bara kosta pengar i samhället, liksom. Är det det du vill, eller? Tobias Lagerqvist? Inte riktigt så, men det jag tyckte är att om han nu lider av så svåra smärtor och skador och som man vill inte leva längre, så ska man då ta kontakt med läkare, man ska då snacka med familj och vänner, och om de håller med om att man ska få slut på sitt lidande och åka upp till himlen, eller vad man nu tror på, så tycker jag att det ska kunna ske med läkare, stat och familj och vänners stöd. Det är vad jag tycker. Ja, men då ska de ha varit sjuka bra länge, alltså. Ja. Det är ett helt liv av lidande de ska gå igenom då, tycker jag. För annars så kan det ju alltid botas liksom, och de kan bli friska. Och men det vet man inte, i och med att man avrättar dem på det sätt du föreslår. Nej, det tycker jag, det är lite så här munfärdig. Jag tycker att du snackar lite så här. Vad är det du sa? Att nej, men så här, att det är inte bara den hela, det är inte hela livet, för det är den stunden när de känner att nu är jag så mycket smärta och jag kan inte röra mig, och de mina familj plågas och kommer hit och ser mig så här lidande. Och jag har då gett min familj, jag har gett dem pengar och så, jag har gjort allt för att de ska bli lyckliga. Skulle mitt liv inte kunna få sluta här, så jag blir av med all lidande och all sorg. Men du, det här kan, det är smärtlindrande, det finns smärtlindrande. Men om man legaliserar dödshjälp, så kommer intresset för att utveckla smärtlindrande att dala ner, det lovar jag dem. Och på det sättet så blir det liksom en ond cirkel, så att säga. Alltså, det beror ju på så här, för att du vet, unga människor får ju så ont ju. Många unga människor får så ont, och därför så behövs ju smärtlindrande i vilket fall. Det är inte så att en ung människa bara för att han slår knät en dag, att han vill ta sitt liv. Det är inte så det fungerar. Nej, det är klart. Men vad fan var det för exempel? Och dessutom är det ju så här att om dödshjälp legaliseras, så de som för in detta i sitt testamente då, att de vill få dödshjälp om de blir invalidiserade eller funktionshindrade, de kan glömma det efter många år. Och när de väl blir, alltså när väl olyckan är framme, så att säga, då kan de ju liksom inte ångra sig. Så då blir de ju avrättade mot sin vilja, egentligen. Och det är ju inte något som man vill ha. Ja. Men du, om det nu är så här att personen är så pass skadad och så pass invalidiserad, så att han med största sannolikhet aldrig kommer ur sitt lidande och aldrig kommer att kunna ha chansen att ångra, att kunna säga att var bra att jag inte tog självmord, aldrig kunna ha den möjligheten, så då tycker jag att det skulle kunna vara en utväg att helt enkelt, ja, avliva personen med, såklart då, vänner och bekanta stöd och läkare och stat och så vidare. Då tycker jag att det ska kunna göras. Så vad du menar är alltså att
beslutet ligger inte i den drabbades händer så att säga, utan att det ligger i de anhörigas. Till viss del, men samtidigt så tycker jag ju att det är ju nästan, om nu personen är så pass skadad så han inte kan framföra sina åsikter själv, så tycker jag nästan att det är upp till familj och vänner att kanske ta ett beslut till då den drabbade farfar eller morfar eller vad nu han är. Så alltså att de tar hans beslut och får honom avlivad, så att säga. Det är fel, tycker jag. Nej. Det är helt fel. Det kan vara fel, det kan vara rätt. Det beror på vilken situation. Men jag tycker i ett fall där en person är så pass skadad så att han inte liksom kan... han kan inte göra någonting. Han är helt borta. Då tycker jag att det kan vara rätt att avliva honom. Men man vet ju aldrig liksom om han vaknar upp igen, så att säga. Och om han till exempel ligger i koma så kan han ju vakna upp igen. Men om man avrättar honom, hur ska man veta det liksom då? Ja, jag säger avrätta, för det är det du får det att låta som. Ja, men nu, alltså koma, det är ju en sak då som du säger, då kan de ju såklart vakna upp igen. Men jag menar, om det nu inte är koma det handlar om det till exempel är så pass allvarligt att det ligger liksom, han är liksom, han är förlorad kan man säga. Han kommer inte kunna vara sig själv, han kommer aldrig kunna säga vad han tycker och så vidare. Och han är så pass svag och han är så pass stora smärtor så att han vill liksom inte leva längre. Då tycker jag att man kan tänka efter om det är bättre att ta hans liv eller låta han ligga kvar där och plågas. Ja. Kort till och sen så. Ja, det var allt från oss idag. Jag tycker att vi har fått då diskuterat väldigt bra här. Både Tobias och Hampus har fått säga mycket bra. Tack så mycket. Ja, om ni då fortfarande vill diskutera så kan ni gå in på vår hemsida och snacka i forum. Kan ni diskutera då med argument och moraliska dilemman om dödshjälp. Och återigen vill jag påminna om ni har missat någonting av detta programmet eller vill höra det igen, så finns det att ladda ner på sr.se, och där finns många andra också poddprogram du kan ha i din iPhone och sånt. Ja, det var allt för oss. Ha en trevlig dag och vi ses nästa vecka. Hej då! Hej hej! Hej!